Vänner, Sverigevänner. Ni gav mig ett mandat förra valet att arbeta för svenska intressen i Bryssel. Jag har gjort mitt bästa för att leverera vad ni beställde. Sverige först. Det är idag 100 dagar till Europaparlamentsvalet och jag ställer upp till omval. Jag har försökt att hålla medborgarna informerade om mitt handlande och förklarat varför jag röstat som jag gjort. Detta är en tidpunkt ni som väljare kan hålla mig till ansvar och bestämma om ni tycker att jag gjort mig förtjänt av ert förtroende en mandatperiod till. Vi vill bygga vidare på våra framgångar och nästa mandatperiod kan faktiskt bli en vändpunkt för EU-parlamentet. Sen EU-parlamentet skapades har en ohelig allians mellan mitten, högern och vänstern regerat. Men nu kan vi kanske bryta detta permanenta januariavtal. Opinionsundersökningar indikerar att riktiga högerpartier kommer gå framåt och att mellanmjölkshögern förlorar inflytande. Det kan leda till nya maktkonstellationer här i EU-parlamentet. Men om vi kan lyckas bryta den oheliga höger-vänsteralliansen beror helt på valresultatet. Och det kommer bli en tuff valkampanj. Socialdemokraterna har helt förlorat sin kompass. De har inga egna idéer och har inte lagt fram några förslag på hur Sverige kan nå bättre förhandlingsresultat i Bryssel. Istället för att bemöta våra konkreta förslag för en ny EU-strategi har Socialdemokraterna inlett sin sedvanliga smutskastningskampanj. I EU-valrörelsen behöver vi Sverigedemokrater all hjälp vi kan få för att möta falska nyheter och den desinformation som Socialdemokraterna och deras medievänner kommer att sprida. Vi behöver er hjälp för att föra fram våra argument på gator och torg och bland vänner och bekanta. Jag hoppas innerligt att ni kommer att engagera er i valkampanjen och att ni kommer lägga er röst på Sverigedemokraterna. För oavsett vad man tycker om den överstatliga unionen är EU-valet i juni en viktig strid i den långa kampen om Sveriges politiska inriktning. Nu kavlar vi upp ärmarna och jobbar vidare för att besegra socialdemokratin och stoppa förfallet. Jag hoppas på ert stöd i detta arbete och på valdagen den 9 juni.